Det finns en Konrad på Facebook som är vän till Göran Hedlund. Men han heter Rosén i efternamn. Inte Svensson. Och sen står det ingenting mer. Är det han? Är det han som är min pappa? Göran Hedlund? Göran? Det här är Martina Miró. Vem är Konrad Rosén? Jag vet att du känner min pappa och jag vill veta var han är någonstans. Vem är han egentligen? Alltså, förstår du? Ugglan Ulla är underbar. Göran ville egentligen inte säga någonting om min pappa. Varför? Men till slut berättade Göran var han är. Taxi! Taxi! Passpris 500 till Barcelona! Jamal! Kör du taxi? Ja. Du är helt otrolig. Vadå? Man behöver lite omväxling. Men vad gör du? Nej, jag är ute och går lite grann bara. Ska jag skjutsa dig någonstans? Jag vet inte. Jag kände för att ta en liten promenad. Okej, 300 kronor. Till Barcelona, fram och tillbaka. Okej. Men bara om du bjuder på kaffe. Ja, ja. Välkommen. Tack så mycket. Tack. Varsågod. När började du köra taxi? Igår. Alltså, jag tog taxikort för länge sedan. Ja, det hoppas jag. Vad är det? Jag tror att jag vet var han är någonstans. Din pappa? Jag pratade med hans vän, Göran. Okej, men vad sa han? Han ville inte säga någonting först, men sen när jag pressade honom så sa han att Konrad antagligen är i sin sommarstuga på Värmdö. Men han tyckte inte jag skulle åka dit. Han sa att jag skulle bli besviken om jag åkte dit. Men varför säger han så? Ja, det är konstigt. Kom igen. Vi sticker dit. Va? Nej. Ja, vi sticker dit. Nej, men inte idag. Vad ska vi göra där? Vi åker ut och bara kollar. Nej, men... Kom igen, vi åker. Jamal, du jobbar. Vi kan inte bara ta taxi och sticka. Nej, men, glöm det. Det löser sig. Jag tycker vi åker. Kommer att få sparken, Jamal. Jag bryr mig inte. Det finns andra jobb. Du byter jobb hela tiden. Varför kan du inte bara stanna på en plats? Jag vet inte. Du har alltid bråttom någon annanstans. Vad är det du söker? Jag vet inte. När jag har mycket att göra så slipper jag tänka på jobbiga saker.
någon för jobbiga saker? Mina föräldrar sätter höga krav på mig. Och jag vill göra dem glada. Jo, men du måste göra det som du vill, Jamal. Inte det som de vill. Ja, men du fattar inte. Mina bröder, de har fru och barn och fina jobb. Varför tjatar du om det här nu? Vi ska ju till din pappas hus. Ja, förlåt. Jag är så nervös. Ta det lugnt. Det är ingen fara. Vi ska bara titta. Där. Sväng in här. Okej. Stanna här. Hansen, gå dit och knacka på. Jag kan inte. Vi åker hem igen. Men Martina! Men vad är det med dig? Du har kommit till det här landet för att hitta din pappa. Och nu vågar du inte gå och träffa honom. Men vi skulle ju bara titta. Ja, men nu är vi ju här. Jag ska kontakta honom snart. Men inte ikväll. Jag måste få veta först vad Göran menade. Varför skulle jag bli så besviken av att träffa min pappa? Nej, jag förstår inte heller. Jamal. Jag trodde inte det skulle vara så här svårt. Det löser sig.